Oh! Ja. Så. Ja, där startar jag min också. Gud. Jag hoppar ut då. Yes. Hör bra, Anders. Vi drar ner till... Ska vi dra ner till stream, eller? Ja, det kan vi. Jag hoppar in. Jag drar ner det. Ja, så. Hejsan allihopa, välkomna. Det vi ska göra nu är att vi ska testa ett nytt spel som har fått så fruktansvärt bra kritik. Det är många som säger att det här spelet är typ bland det bästa de har spelat. Och det är ett storiespel. Så att Adam och jag, vi ska försöka att fly från ett fängelse helt enkelt. Så att det är det som händer. Jag kommer inte att läsa chatten under det här. Och det är för att vi kommer att ha rätt tydliga regler. Eftersom det är en story så är det någonting som händer hela tiden. Och vi vill inte ha några spoilers kring vad som händer. Så jag kommer inte läsa min chatt. Jag vet inte, vill du göra Adam på din stream? Nej, jag kommer kanske kolla lite här och där. Men ja, inte jättemycket. Inte som när vi spelar Fortnite i alla fall. Nej, nej men precis. Så att vi kommer ha lite mods i chatten förhoppningsvis. Vad heter det? Vi kommer spela Fortnite ikväll, eller jag i alla fall. Och oavsett vad så kommer vi dra igång det här. Och vet, ni ska veta att spoilar man så då är det permanent ban. Alltså permanent ban. Det är inget snack. Så att jag tycker vi kör. Start game. Det tycker jag. Nej men det är här nu. Ska jag sätta i hörlurarna här? Vem är jag då? Jag tror inte vi har... Jo, du är player 1 och jag är player 2. Men jag vet inte vilken som är... I don't know. Det märker jag. You haven't thought about it? That must be first for you, Mr. Overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying that I'm not smart? Your words, not mine. Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done. Can't argue with that. Du måste abba och hand åt vänster. Är det så? Ja, vi får välja. Jag kör hand åt höger. Det är Leo. Ja. Armed robbery, assault, grand theft. Går du åt vänster då? Så får ja, se jag vill chillar. Okej, okay. Jag är alltså... En bedragare och mördare. Du är lite mindre badass. Så att vi kör. I'm ready. Han verkar vara en smart kille här. Han vill jobba på bank tydligen. Av någon anledning. Ja. Det låter ju lite. En smart kille. Det är du. Ska se. Det är en Insta-story också. Ska vi se. Det är väldigt snyggt gjort här i alla fall. Josef Fares. Han kan det här med spel. Claes Engdahl. Det låter lite roligt alltså att det är massa svenska. Filip med ett F, det känns också svenskt. Svenskt producerat spel. Japp. Stäng av min Facebook bara. Jag ska... se. Vi kommer ha Anders som tar vidare kanske lite frågor. Ja. Att det skulle vara så. Leo i spelet, alltså din karaktär, är Josef Fares. Ja, okej. Okay. Skådespelaren då. Mm. Känns svensk skådespelare. Ska vi inte fängelset här då? Ska vi se. Alltså amerikanska fängelser, det är typ det sista stället jag vill hamna på alltså. Ja. Ja, förutom typ vietnamesiska fängelser kanske. Men ja. Man vill inte tappa tvålen så att säga. Nej. Det kommer inte vara jättekul. Vad är det som är så intressant här nedanför nu då? Vänta, jag är till vänster här nu i bild. Ja, och jag är höger. Jag ska bara... Så jag kollar du på... Jag ska bara inverta min kamera. Så.
Okej, jag kommer ut här. Du ska titta på när jag kommer alltså. Ja. Varför vill han att jag ska gå dit för? Kan jag inte bara få gå bakåt? Nu kommer ni här. Otrevliga vakter känner jag ändå. Alltså jag går ju ändå så snabbt jag kan. Move your asses inside. Där kommer du. Åh! Oh! Du måste ändå säga att du är den fulaste utan någon som står där uppe. Jag är ju fin. Fan, jobba lite på klädseln alltså. Vad vill du då? Hey, are you okay? What do you want? Stay strong. Stay strong. You think I'm weak? Oh. You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do because I fuck people up. I fuck them up really good. Yeah, I'm sure. Good luck. Inte tappa tvålen nära den här stubben. Oh my god, man. This place is bad. It's really, really bad. I don't know. I can't survive in here. I don't belong in here, man. What do you know? Also. What is it you know about this place? It's bad news, man. Bad fucking news. Really? Are you serious? The worst mistake of my life. Oh, fight. My ass chucked in here. The worst mistake. Oh. Oj. Då kommer batongerna fram. Ja, jag med. Vad händer borta hos dig då? Det här är rätt coolt att vi kan liksom se varandra. Jag kontrollerar ju han till vänster. Och Adam kontrollerar han till höger. Japp. Sign this. Jag ritade en bajskorv på det där pappret. Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack. Prison life, man. I guess you're right, but people fight in here every damn day. Hoppas vi får bråka. It's way too crazy in this joint. Mm-hmm. You're not on vacation. Ska vi bara vara dryga jävlar? Ja, det tycker jag. Det ska vara dryga hela tiden. Jag hade dryg annars att leva ut det här. Mm, det är bra. Den här vakten alltså, han bara stirrar på mig. Freak! Nu ska vi se. Vad händer här då? Hur springer du snabbt? Nej, jag trycker in L3. Så. Undress, det här känns ju jättejobbigt. Having the best day of my life. Oj, man. Vad glad han här var. I'm telling you, best day ever. Why is that? Why is that? Well, I got beat up. All my shit got stolen. And my parole got denied. Sucks to be you. Makes my day look great. Man, jag naken här. Thanks for your support, asshole. Anytime. Ah, what the fuck? Ja, ja, ja. Vad fan hände? Men de ser till så att vi inte har någonting på dig eller något. Nej, jag vet inte. Ska vi inte kolla min röv eller någonting? Hey guard. Hey guard. Tvärtom, Anders. Jag är till vänster. Sure, take all the time you need. Får jag sätta mig här då? Alltså, får jag vara naken hela spelet eller? Det vore ju skönt. Det känns väldigt dramatiskt. Det här känns ju som en början på en dålig porrfilm. Han ser seriös ut. Ja. Jag kommer att slå. Aj! Lite action. My name is Williams, and this is my prison. Any questions? Fuck you and him. When are we allowed visitors in here? Jag ser er. Alltså, måste du titta på fem nakna män? Varför slog jag? Det var ju bara... Any other questions? Dryg kommentar. Good. Welcome to your new home. We're done here. You heard him, man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go. Shut up. Alltså jag alltid velat vara naken i ett spel. Kolla när jag ser. Kolla ner henne. Alltså, du ser ut som fucking boss at the place. Come on, get up the stairs. Let's go.
Inside. Hey, relax. I said do it. Go. Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Not your floor. Keep going. Det är en ny raid för mig just nu. Nice. Mm. Välkomna alla som tittar. Jag och Lukas sitter och spelar A Way Out, ett nytt spel här. Där vi co-opar. Jag ska klä på mig här nu, hur gör jag det? Mm. Lukas ska klä på sig här nu. Det är lite nytt. Vi ser. Close up 49. Glöm inte att subba nu som är nya då. Took you long enough. Okej, vad händer nu då Adam? Mm. Becksvart. Loading. Vi ska alltså bryta oss ur det här fängelset. Ja. På något sätt här. Så vi kommer försöka oss på alldeles strax. What? Mm. Someone wants to talk to you. Yeah. Oh, I don't know, man. It's over there. That's all I know. Ska vi se. Hur stor näsan och fina polisonger. Det är där. Precis, vart du sitter då? Find nearby points of interest. Cancel. Där ser jag dig. Hej! L2. Man kan sätta sig på bänken, okej. Okay. Jag, okej. You okay? No. Not okay. Man har so depressed. Nej, det spelar egentligen ingen roll, Anton. Vart du kollar. Alltså... You should do something like this in solitary. Går vi igen då? And why the hell? Det är tuffare, tuffare. Quiet there. If you can't sleep there, you can't sleep there. Tap. What are you doing? I'll lose my mind in solitary. Tap it, man. No pain, no pain, man. Tap. Så kommer upp en som... Okej. Nej, det blir fan inga fler 12 för att bli. Det är nästan så många jag pallar i RL. Nej, stackan. Plenty of fish. Douchebag! I'm here for life. Shit. Got any kids out there? No, man. I'm all alone. What's the matter? You guys seem upset. Of course we are. They took the damn ball again. Somebody took his ball. Oh. The pain in the ass guards. Who else? Hey! What happened to him? Let me go! There you are. Well, I'm sure there are other ways to waste your time. Adam, vad fan, du får ju ducka. What the fuck do you want? It's not about what I want. Det är ju katsen. It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside. Jävlar. He might be on the outside. But he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Jag ska också försöka pulla upp Anders. Get in there, new fish! Hey, hey, what the hell? What are you doing? Go on! Är det fight nu? Take him down! Vi tänkte köra i två rum. Come on, motherfucker! Fight. Oj. Jävla badass. Du stryker. Ja, men min kan ju inte slåss. Fucking counter. Strike it. Come on. Så det kan svåra tekniker här nu. Ja. Two button mash. Det är till med en uppercut för fan av dem. Försök ju. Vad var det där? Jävla krav. Ja. Kom bort. Jävla balettdansare. Ja. Fan vad ordning. Savage. Ska vi se. Nej! Kommer vakterna.
Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on! You better watch your back. You! Keep moving! Yeah, yeah. Stay the hell away from me, okay? Nej. Vad säger du? Jag menar inte det. Baby är så tuff på utsidan. Mm. Albin, vi spelar ett nytt spel som heter A Way Out. Man ska bryta sig ur fängelset här. Nej, du säger att det är 6 timmars gameplay. Så vi hade tänkt köra typ 2-3 timmar idag. Och sen kör vi väl någon gång i början av nästa vecka. Ja. Den andra rundan. Here you go. Come on, I don't got all day. All right, thanks. Yeah, yeah. Next. Ser du vad du bara ville fram och prata med mig? Mm. Vad är du då? Vart? Nej, det är jag. Vart? Så du kan? Ja. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat. Han är lite tuff, min gubbe. Hey, is someone talking? No. Det kostar 289 och så kan två spela. Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay? Ooh, we got a tough guy over here. Sure looks like it. All right. So what are you gonna do about it, gringo? How about this? Oh, hey, man, all right. Shit, man, relax, okay? Go. Fuck, eat. Fuck, eat. Jag sätter mig här med de här. De kommer ju aldrig låta mig sitta med för att jag är vit. We haven't even tasted it. Is that it? Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant? Hey you, here I come! Huh? Du är så smutsig. Ja! Bort med. En jävla kramkalas alltså. Ja. Nej. Oops. Oj. Ja, men knivar inne på fängelse, absolut. Ja. Bra idé. I'll kill you. Back away. Come closer. Let me carve you up. Come on, scumbag. Come on, come on. Aj. Where are you going? Toppen med här. You, come closer. Let me carve you. You know she never been bored. Gotta slow come down. On, come on. Fuck ja, men kasta dörrslag kan man se helt. Fan, stark. Nej, du flyttar så bra. Du ville bara ha nödvändigt. Så ta polisen så hamnar man här. Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die! Huh? Huh? Come on, first! Come on! Oh, shit! Han är ju tätt av honom. Jag är damn it! Riktigt galen. Mm, vad tycker du hittills? Det verkar spännande. Ja. Det verkar intressant alltså. Mm. Och jag kan Prison Break vibbar. Ja, verkligen. Shit. Det kan man verkligen säga att man får. Don't you have worse things to worry about in here? Ooh. Blue balls till exempel. Ja. It'll be all right. Just lay down and rest for a while. Jag ser att det var början på en dålig porrfilm. Ska du mysa? Hej. Var ligger du? Hej. I'm Leo. Vincent. Listen, thanks. Don't mention it. Är det bonding på högsta nivå? I mean it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now.
Could you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Sorry, not interested. No, I fuck it. I'll do it myself. Wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. All right, I'll help you. Just don't get caught. Okay. Keep your eyes sharp. Yeah. Assist. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Ooh. Okay. Nej. Retrieve the tool. What? Men hallå, vad gör du? Hurry. We have an inmate on the run. Vad hände där då? Du skulle ju ligga kvar. Va? Eller springa iväg innan medan jag distraherar henne. Du ska ju resa dig upp medan jag distraherar henne. I'll distract the nurse. Yeah. Just watch out for her. Ska vi se. What can I do for you? Hur läget med chatten idag då? When can I leave? Do you know when I'm getting out of here? Det ser så jävla sneaky ut. Mm. Is that what you called me over? Ska jag hit, tror? Yeah, sorry. But I'm a bit bored here, you know? Du ska ju skift nicket. I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long. Får ta skydd? Då ska jag ta skydd. Fyrkant. Back to work. Du ser hans mätare där. Sorry, I'm just getting restless here. That's understandable. Nu kan du nog röra dig. Jag litar på dig. Jag ska försöka förföra den här kvinnan. How did you end up working? Jag får nog vänta tills hon är klar, eller? So it just kind of made sense. Eller ser de mig där? Nej, jag tror inte det. Inte om du håller dig längs kanten. Ja. You look a bit pale. Is something wrong? No, nothing's wrong. I'm fine. Var finns den där skruvmejseln då? Förmodligen runt hörnet. Jag vet inte, jag kommer tillbaka. Får leta. Det här kan jag inte gå igenom. Jag kan inte smyga förbi här, eller? Vad tittar han? Nej, det känns ju lite risky, va? Shit, Vincent needs to do something about that guard. Okej. Vänta. Knock. Aj. It's hot. Look what you made me do. Ta skit. Steel tool. Stain. Ooh. Sneaky. Vi har någon ninja Adam. Oh. Aj, gonna need soap. Oof. Oof. Anything else? I'm in pain. Yeah. I've got this terrible pain. I need something for it. What type of pain? I can't really place it. I can't really place it. I mean, it feels like it's all over, you know? It's really bad. Mm-hmm. Let me know when you can be more specific. Det var fan tufft. Är du lite läken nu, eller? Ja. Det gick bra. Ja, det gick bra. Nej då. Hur gör man mot detta då? Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. Vad har jag lagt detta nu då? Kommer streama Fortnite lite senare ikväll, men just nu tänker jag spela det här i 2 timmar till. Yep. Bra start. Vi har börjat bonda här nu. Jag snodde en skruvmejsel. Mm. Tack vare Lukas.
Mm. Och han spelar kassigt kaffe. Mm. Vaktjävel. Mm. So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Come on now. Du är dum, Lucas. Du kommer köra upp den i röven. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. It's mine. Hey, what? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey, then? The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. I tror du ljuger, Lucas. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. Mm, jag får se, vi borde ju få reda på det snart. Our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Come to your senses, on. See. Men du kommer ändå inte förlåna min skrymmis. Ja. Det är ett nice spel. Bra början. Väldigt dramatiskt. Ja. Kommer jag till mina sinnen nu? Ja, du kan förlåta skrivmejsen. It's my plan. And I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. Lyssna. I mean it, man. You fucked this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. Hmm. Halvtimmes intro ändå. Mm. Du vet hur man slås. Ja. Det var ju inte jättesvårt alltså. Nej. Det känns inte som att det är ett svårt spel liksom. Nej. Det är ett nice spel. Hey Leo. You didn't really have an escape plan, did you? Det här är efter. What are you talking about? Mm. Yes, of course I did. You had an idea. I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. I don't know about that saving my ass part. But I'll give you this. It did help out. A little bit. A little bit. Vincent. A little bit. Right. Låter som hon är doktorn, du vet, det har med till mother. Just a little bit. Just a little bit. Som sagt, inga spoilers i det här, då blir det permanent bannade. Japp. Yep. Men så försökte jag spoila, såg jag på min. Men Anders var snabb. Det är bra. Vad cool den där grabben. Vad kan vi förvänta oss då?
Vi vet att de har flytt. Mm. Det här är liksom en flashback nu till vad som hände på fängelset. Mm. Jag läste lite om det. Det var mycket flashbacks. Jag gissar på att vi kommer typ komma till det början mitt i spelet sen kanske. Mm. Eller tre fjärdedelar in kanske. Mm. It's gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. Hey, Fred. What's up? Oh, good. What do you want? Got a couple of workers here. Need to change the scenery. Ah, sorry. We're full. Sure, we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. Muta. Mm-hmm. Yo, hurry up. We don't have all day. We're waiting right here. Hey. See up there? Yeah. We need to get up there somehow. All right. Hmm. Ska vi se. Get chisel. Vad är chisel för någonting? It's up there, huh? So, I hear you're the guy who knows how to get things around here. Well, it depends on what you want. A record player. A record player. Can you help with that? Sorry, man. The only place with a record player is the warden's office. And how much would that cost? Money won't help you here. The only way up to the warden's office is to get called up by the man himself. I think you'll find a way to get his attention somehow. Jag står och svabbar här. Excuse me. You're so ducky. It's my first day doing this. How long have you been working up here? Way too long, man. Way too long, man. How do you keep from going crazy? I think about my other job. And what's that? I'm a magician. Why don't you Houdini your ass out of here then? Maybe I will make you disappear. By me. Skummiga alla snubben. Break. Hey man, it looks like you missed a spot. Yeah. Seems like I have. Thank you. What? You're welcome. What? Guard! I haven't seen you before. My broom is busted. First time working up here? Well, don't just stand there. Get a new one. Sure. Yeah, it's my first time. I'm not sure if I'm liking it, but I've done worse. Are you kidding me? This is the best job. You get the view, the smell. Say what's on the song thing stuff. You smell that, it's perfect. I'm not sure I want to get used to that. You, what are you doing? Just look, I should probably not walk on this. Go back to work. Där är du ju. Ska vi bara övermanna den här jävla vakten? You, what are you doing? Just look. Bara kissa honom lite. Go back to work. Pissa nu sån här. Kolla här. Där uppe ser du en väg. Så här borde man kunna snika upp på något sätt. Så får jag skaffa en ny här kanske. Här inne. Okej, jag kan inte gå in där ens. Come on, Leo. I don't have all day. Sure. Just give me some time. Where is that thing, anyway? Over there. And how the hell are you gonna get up there? Need a distraction. I just need to distract that guard. Then we'll be up there in no time. Yeah? And how are you gonna do that? Because I ain't doing it. That's for sure. Don't worry about it. I'll take care of it. Hey, what do you know about the guards up here? What do you mean? You know, when they take breaks and stuff. They don't really. They're always keeping an eye out up here. Why? I just don't like guards that much. Yeah, Holmes. I know exactly what you mean. Especially that one over there. He looks like a mean motherfucker. They're all me, motherfucker. Got that right. Jag svabbar på. Mm. Looks like hard work up here.
Nah, he's not so bad. Not too bad? Are you kidding me? Well, you know, you get to be outside and look at the view. Den här jävla... Oh, okej, den är fin. Holy shit, man. If you like this view, then you've definitely been inside. Vad fan är fel på honom? Kan jag inte gå in? Ah, god damn it. Men vi ska ha den där jävla skruvmejsen. Ja. Och... Där sprang du. Men om jag går hit då? Men jag ska ju ha en ny sån här. You, what are you doing? Just looking around. Go back to work. Jag skulle skaffa en ny sån här. Ja, varför inte gjort den? Ja, men jag vet inte vad det finns. You, what are you doing? Just look. Hurry up. No slacking. Go on back the job. Work. Låt oss släka, alltså varför inte det? Här, nu kan jag prata. Hey, my broom is broken. Så ja. Ja, men vad fan då? Just stay here. Har du koll, tror jag? Vad fan alltså. Nu så, spring! Ja, vänta. Kom. Okej. Alltså, du ser ju ut att köra 90 grader. Ja, så kommer jäga vi något. Skita på dig där. Ja, ja så kolla. Det var så jag tänkte. Okej. You, what are you doing? Nothing, what's the problem? I got you a new broom. Come here. Coming. Gick ju bra. Now get back to work. Yeah, yeah. Got it. Nice, nice, nice. Time to head back. Jag kan ju inte bara klättra ner här. Nej, men du måste lägga gå ovanför där. På något sätt. Alltså du ser den. Ah, oh, shit. Guards looking this way. Assist wins. Distract him. Kiss honom. Ja, jag försöker. Kiss him. It's hot as hell up here. Now you're telling me, inmate. This uniform is making me sweat like a pig. Where's it from? Me, I försöker. Why are you saying that? Say what? I sweat like a pig. Pigs don't sweat. They don't? That's why you see them roll around in the mud. It cools them off. Huh. Really? Get out of here. Way back out again. Oh, en dörr. Shit, it's locked. Oh, fuck. Leo, can you help me out? Du får ju öppna den där dörren av mig. Oh, yeah. Just gotta give it to Fred now. Bra jobbat. Mm. Jag klarar det blir bra. Mm. Vi fanger i massan. Ja. Vi vilket jävla radarpar du och jag, Adam. Mm. Så jävla synkade. Varenda spel. Mm. Hey Leo. Hey Leo. What's up, Fred? Mest sagda meningen så som 18. Ja. Hope you like it. I hope sure you I'll like it. Är det bara eller ser det som man håller boken upp och ner? Mm. Keep look out. Okej. Okay. Jag håller och kollar då. Mm. Han tittar ju hit. Och du, här är ju en kille. Du. Okay. Han kommer ju här nu. Tittar på mig för? Distract. Excuse me. What? Okej.
distrakta honom då. I can't sleep. Do you have a book I can read? What do I look like, a librarian? Go to sleep. Nej, cancel. Men hallå. What are you doing, you piece of shit? Stop that right now. You piece of shit. Fan. Jag trodde du skulle hålla honom lite mer. Vi ser. Okej. Okay. Men jag kollar lookout igen då. Mm. Du ser ju på min skärm också. Mm. Okay, han kommer ju. Han kommer ju där. Jag tar första då. Mm, kör. Excuse me. What? I'm freezing. Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. Okej, okay. Nu får fan ta det lugnt här. What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Här kommer en till gubbe. Mm. Vem är det som har saltat den där vaktens bollar? Okay. Håller du koll nu? Nej, chill. You, go to sleep. Yes, sir. Just gonna take a leak. Håller du koll åt alla? Ja, nu borde du få fine. Han kommer här, men du hinner ju lite, tror jag. Okej. Cancel. Okej, jag skulle nog hunnit. Yeah? Jag vågar faktiskt med. Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. That's what you said last time, man. Ja. Go to bed, inmate. I'm not tired. Leave me alone. Kollar du åt andra hållet? Mm. Den kommer... Fan vad... Alltså inom loppet av 2 minuter 5 gånger. Ja. Lämna, chilla lite här nu innan han ska gå förbi mig också. Han går ju bakåt här nu. Ja. I'm on my way. Just clearing my head first. Nu. Go. Kolla åt andra hållet. Det är rätt lugnt, du borde kunna hinna alla nu, va? Han kommer där, va? Nej. Nej. Han kommer säkert börja promenera snart, men... Nu kommer en vakt här från det här hållet. Du, det där måste du cancella, Hey guard, can I ask you a question? Yeah, we'll see. Make it fast. Is tomorrow a visiting day? No. You sure? Yeah, go to sleep. Som en jävla farsa. Go to bed, inmate. I don't want to sleep. Just leave me alone. Alltså kolla, de är jättenära varandra. 10 meter mellan varandra. Ja. Kolla någon annan cell. Helvete. Ser det lugnt ut nu eller? Nej, han kommer ju gå tillbaka. Mm. I'm not tired. Kolla han nu. Mm. Han går ju vidare. Och här borta ser det lugnt. Nu borde du kunna tappa sönder den där i alla fall. Herre jävlar. Vad är det, tapp? Tapp honom, tapp honom! Den börjar bli tvättummen eller? Vad helvete! Den vakten kommer fort! Ja, du måste cancella. Men du hinner. Men cancel, du får ju inte gå ut där nu. Nej, han... Det ska inte jag. Herregud. Excuse me. What? Ja, det kommer jag. Can I have a book? Do you have a book I can read? Jag streamar med OBS Studio Elgato. Go to bed, inmate. Ska jag ge det verktyget nu? Ja, bara här! Ja.
Mm, du borde vara lugnt, va? Kolla han där borta. Ja. Men ser han då? Hold. Ja, Lucas. Men, hold. Vänta, jag måste ju. Och så. Escape cell. Ja. Okej, nu ska jag göra samma sak. Du ska göra samma sak alltså. Det är min tur att tappa. Nu blir det ju lite annorlunda, för nu kommer ju den här vakten. Han kommer där. Oh! Han kommer där. Oh yeah. Tihi. Let's see. Hur ser det ut på andra sidan? Han kommer ju, ja, han kommer komma tillbaka som sen. Han kommer ju komma tillbaka där. Mm. Jag ska försöka hålla han här nu. Mm. Ja, nu gör det. Hallå. Där. Hey guard. Kan jag köra eller? Ja, kör. My bed is broken. How much do you make? My bed's broken. What do you want me to do about it? I want you to fix it. Not my Carlson, problem. Carlson. Alltså, vi... Säg ju fan så. Men jag hinner ju inte göra någonting! Nu kommer vakten till dig. Ja, men... Allvarligt! Sen går han förbi dig, så går han tillbaks. Ja. Borde så fort han sticker här nu. Ja, men fråga inte honom någonting, utan... Kör! Vänta, nu. Kör! Ja, men jag kör. Så ska jag distracta honom här nu. Ja. Mia! Hallå! Hey guard! Kan jag köra? What do you want? Ja, kör lite. Kör en till. Så, nu kanslar jag. I want to ask a question. What now? How much do you make an hour as a guard? More than you make being a prisoner. Now go to bed. Alltså det här är ju asjobbigt. Kan jag köra eller? Nej, det kommer en kille där nu. Fan. Alltså, det här är ju det mest välpatrullerade fängelset jag har sett alltså. Det är helt orimligt. I'm sorry sir, I feel you. Och så går han tillbaka här nu. Kommer bli ett jävla täpande. Vänta. Ja. Nu, kör. Se, han vaktar nog inte börjat gå än. Där hinner du. Hold. Och så tap it. Tap it on the chest! Nej, det är klart, nu får man ingen paus, nej! Alltså... Nu kommer han här, men kör hälften. Lite mer hinner du nog. Men han kommer inte dig först, va? Ja. Och ja, räcker så. Nej! Hey guard. Nu slutar jag, vågar inte. Jag vet inte vart den andra vakten är. Nej, inte jag heller. What'd you say? Nothing. You sure? Yeah, now go back to bed. Hey God, what do you say? Ja, det är precis det vi gör, Elliot. Vi kör en live. Du håller koll. Hur ser det ut? Jag ska se. Den andra vakten har inte kommit än. Han är på väg nu. Täppa säkert. Lite. Nu, Karlsson. Så ja. Nice. 400 tittare har vi nu. Helio. Helio! Alright. Wait until the lights go. Jag ska hälsa från Albin. Hur fan ska man kunna fly? När de kommer, när de patrullerar. Okej, nu ska vi gå och lägga oss alltså. Ready? Yeah. Okay. Ska vi fly nu? Fan vad coolt.
det här är häftigt. This is cool, man. It's disgusting. Jag har förväntat mig. Kom nu. Ooh, yeah. Ooh. Yeah. Okej. Okay. Här kommer vi ingenstans. Varför leder du oss? Alltså jag ser ingenting. Vad står du där för och håller på? Kröp åt fel håll. Det kan vi inte ha gjort. Kolla ovanför oss om det finns någon sån här samarbetsgrej igen. Mm. Men här är en dörr. Klättrar du ner? Men... Här. Leo, I need some help here. Hey, Leo. Där kommer finally, den ska du. Finally, to stop the fan with. Okej, vi kan avra dem. Den här, eller? Quickly, go through. Oh, no! Hold it. I'm losing it, man. Tap. Do you see a way to shut down a fan? Need some help with the door. Get over here. Vänta, nej. Hur ska jag ta mig dit då? Jag vet inte. Jag vet inte. Put down. Kan inte jag bara kasta igenom den där? Nej. Jag känner att det blir tufft. Eller? I can't do this alone. Get over here. Kom igen då, Lukas. Ja, men hur fan ska jag ta mig dit då, hade du tänkt? Okej, det där är dörren då. Så jag måste kunna stoppa den här borta på något sätt. Mm. Tror jag. Här är typ. Mm. Men precis. Nu har du fläckarna. Bra. Can you help me with this door? Hallå, hjälp mig. Kul spel faktiskt. Mm. Vi spelat en timme nu. Ja. Yeah. Det går jävligt fort. We're gonna need something to get down there. Yeah, we do. How about a parachute? Hold on. Over here. Check this out. What are you thinking? Really thinking sheets. Hmm? All right. Let me hear it. Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Then what? The guard will inspect it, and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay. Sneaky. Let's see. Okay. Gain access to the back room. Där har vi något. Fan, tvätta lite det. Jag har inte gjort något. You seem to be having a great day. You got that shit right. You're looking at a free man. Oh shit. Yep, next week is my last. Make sure to stay out of trouble then. Yeah. Wait. What do you mean? Well, you know, shit happens. You talk to the wrong guy in here, and suddenly, 10 more years. Whoa. Whoa. Okay. Just stay away from me, all right? You still dropped the soap.
Hey man, I'm concentrating here. What do you want? All right, I won't bother you then. Well, that ship has sailed, hasn't it? What do you want? So, when you're done here, where do all these sheets go? Hell if I know. Go bother that guy instead. Excuse me, you know. This looks like a sweet gig. What are you, an idiot? This sucks. Come on. I'm pretty sure there are worse things to do in this dump. Oh, yeah? I don't think so, man. Hey, I need a laundry cart. Oh, can I have your number, please? So, what would you rather do then? Whatever leaves me alone. I'm surrounded by fucking assholes here. Why don't you apply for another job? You're new here, right? Just get lost, man. What's your name again? Leo. Look closer. It's not here. Oh. No. Fan är det? Nu händer det grejer. Get over here, you idiot. What? Now let's get that card. Hey, get your own card. Oh. Okay, sorry. Just need to fill it up with sheets now. So we just need to fill it up with sheets. Jag tvättade ju här borta förut. Ja. Det är i och för sig ett lakan, men... Men, titta! Good guy, Adam. Vad har vi sheets då? Här finns. Du är smutsig. Ja. Ja. Då kan vi lägga längst ner i springen. Eller vad fan är det här borta? Jag tänkte inte ha några jävla smutsiga lakan. Lägg dig i smutsiga lakan, för fan. Varför det? Men... Eller har jag ett? Ja, men vad fan, nu är det smutsigt, Adam. Ja, bra. Ja. Slow clap. Herregud. Men du har ju tvättat lakan där. Men det är blött. Det är här borta. Du måste alltså, vilken jävla du och vi är när vi tvättar henne. Ja, du skulle aldrig kunna fly från en fängelse. Så, hide nu. Hoppa in. Ja, är det klart då? Jag tror det. Can't jump in now. Better find another spot. Jaha, okay. Vi måste... Här då? Va? Det där är en alla. Fan ska man göra där? Nej, hoppa, men... testa här då. Can't jump in now. Better find another spot. Du fan två vakter där. Jaha. Här då, är det vakter här? Nej, det var där jag snodde den här. Ja, jag menar, här måste man knappa. Jag kan han springa då? Vilken jävla tvättduo vi är igen. All right. Don't get out now. I'm not planning to. Remember, stay hidden. Hide. Of course. And no sudden moves. Aha. Shh. Stop talking, man. They're gonna get suspicious. Okay. Yeah. Det här är coolt. Jag känner mig så jävla badass alltså. Mm. Hide. Ja, men... Okay, see what we have here. All right, looks good. Get out of the way. Måste du göra samma sak? Vad ska det gå till? Okay, time to get rid of that guard now. Jag måste få den här hajen. Ser du, det är... Nu har jag blött ner hela lakanen. Jag vågar inte titta. What are you doing? Get the hell back to work. Yeah, but I think those two guys are just about to fight. Where? Over there, right there. Alltid så jävla nöjd. Nej, stackaren! Nej! Ser du hans dans där? Oh, shit! Get the hell back to work. Grab she. Huh? Yeah, sure. But there's a problem with that washing machine. What? What? Yeah? What's the problem? I don't know, it's broken. Steel sheets? Mm. In the room, kanske? Doesn't look broken. Stop lying. Get back to work. Där. Lucas, du ska på den maskinen där, tror jag. Lights out. I guess I need Leo in here to help me with this. Vilken maskin? Där. Den knappen där. Nej, men det nu pekar jag här. Men hur ska jag se det? Tryck! Ja, men jag gjorde det. Jag behöver dig. Okej. Okay. Då ska vi hitta något annat. Provoke. What the fuck? What if
fuck you do that for, man? Hey, jackass. You just punched me in the head. Who the fuck do you think you are, man? Mind your own fucking business, all right? You want me to fuck you up? I'm gonna fuck you up right now. Motherfucker. Nu går ju vakten här. Break it up, guys. Stop. Enough. Vad ska jag göra här då? Get out of the way. Come on now. Get off each other. Stop. Vakten är där. Steel sheet. Vadå steel sheet? Jaha, du är här. Oh. I think we're good, girl. Kom, kom. Go, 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 go. Så sneaky. Okej, varför ska vi ha massa sheets? Ja, det undrar jag med. There's the vent. Now we need to put the sheets into it. Okej. Hallå. Hallå. Fastnas. Oh my god. Hey Vincent, give me some sheets. All it. Ooh. Varför ska vi göra det för? Jag förstår inte. Jag sa väl något. Ja, men, för att den ska gå sönder kanske. Ge mig mer lakan för helvete. Ja, men du är så jäkla dryg alltså. Ja, men jag står ju här. Fattar du hur jobbigt det är, eller? Nicely work. Aj, shit. Vad behöver lakarna till då för att fly? All right, that should do it. Yeah, let's hope so. Kan inte fly med smutsiga lakan. Not a fan of heights? Not really. Let's hope these sheets will hold together then. Well, what do you mean? Well, it's cheap. Not a rope. You never know. Oh, shit. Oh, yeah. Come here. Jag ser ingenting som är mörkt. You ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Yeah, fuck it. I'll go first. No! You okay? Hey Leo. Can't see shit down here. Can I get some light over here? Men tyst. Well, fy fan. How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left. What? It was all dark. That's why we needed some light, Leo. Smartass, huh? I'm concerned you think lighting up a dark area is smart. Hey, the water's being drained. See if you can find an opening. Nåt. Du såg ju något där uppe. Vänta, en dörr. Oh god damn it. This water smells like shit. Ah. Well, it is shit. No, I'm just stating the facts. You're waiting in actual shit. Fuck you, man. Ah! Det är ju massa skit. Där är något. Hey, Vincent. I need some light over here as well. Kan du inte dra den utan? Another valve over here, Leo. Hey, Leo. Looks like that one stopped the water flow. Jag tappar inte den där nu. Vad ska jag göra nu då? Du skulle öppna den där dörren och få någonting. Locked.
Du ska igenom det. Får klämma ihop det. Nej men hej Ada. Hej. Shit. This should work. Ah. Vilken jävla karakar jag är. Så jävla hände i baby. Ja. It's locked. Vincent, help me. Det spelar ingen roll om dörrar är låsta. Vi får upp dem ändå. Ja. Let's just hope there are no rats down here. Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't. You're not scared of rats, are you? Me? I'm not scared. It's just that, you know, whatever. Area 1 eller 8. They're disgusting. Right. Hey. Jag vill stopp. Varför? Alltså, jag ser inte ett skit. Jag vill stopp. Ja, men det var ju tråkigt. Här då? Nu var jag här vi kom med då. Nej, jag tror inte det. Shit! Guard, up there! Oh my god, shit. On guard. On guard. On guard. On guard. This way. Oh fuck! Too high, man. Alltså. Nothing to climb on. Kolla nu. När vi lägger ryggarna mot varann. Eller nej, så jävla cheesy. Ja. Give me your arm. Amen. Because I've got an idea. Turn your back against mine. Are you kidding me? Just remember to push against my back. It's never gonna work. Relax. Du typ fem våningar. This kid all the time. You're nuts. Men oj. Okej. Okay. Vi ska gå samtidigt. It'll be much quicker if we go together at the same time. Nej. Åh då. Du måste gå ett steg. Åh! Men oh, sorry. No, we'll slow down. Okej. Vi tar jag kör. Okej. Okay. Vänta, vi kör nu. Blir det mindre och mindre? Nej, fuck! Ah, jag går. Vänta, nu. Nej, nej, jag missade. Nej, du går. Ta nästa. Nu. Nej! Du går! Ah, ja. Last, afraid of heights, something like that. Are you fucking serious? A wrench would be nice. There's only one place you can get that, the workshop. Yeah, damn it. I guess it's the same way down, right? No. Yeah. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. Ja, det är lite svårare när man ska ner. Mm. Du har någon som sov? Va? Vad är det? Det känns ju sådär. Men nu är han nog tillbaka eller något. Fan, tar du någonsin ner då? Jag har ingen aning. Nu är han helt plötsligt tillbaka. Jaha, det är intressant. Smuggle wrench to yourself. Wrench, vad var den då?
Han stod ju och mixade med den här borta. Vad fan heter det på svenska? Skiftnyckel? Mm. Vart fan... Vad är skiftnyckeln då? Hey. Hey. What do you want? What do I want? Ja, där är den ju. Yeah. What do you want? I want you to turn down that attitude a little. Oh my god. What attitude? I don't have an attitude. See? There you go again. Come on, man. I'm just trying to do my job here. Sneaky, sneaky. Mm-hmm. Hmm. Drill bazzer. Nice. Hur ska vi ta oss tillbaka då utan att bli checkade i röven? Jag vet inte. Måste gömma den någonstans. So, first day on the machine? First month. It feels like the first day. Maybe you ask for another job in here. Are you crazy? If I ask for another job now, they'll throw me back in the laundry room. Laundry isn't that bad. Cleaning other people's shit? Are you serious? Watch your mouth, inmate. Yeah, yeah, whatever. Just give me what I need. Damn! Damn! Lemme. What do you need? A hammer. It's pretty hard to get any work done without it. Then you shouldn't have lost it. I told you I didn't lose it. I gave it back to you yesterday. Well, you better hope you're right, because I can't find it here. Bitches. Kan det finnas en hammare då, alltså? Men jag såg hammaren, den var ju här borta. Men vi ska ju bara smuggla iväg den här. Här är hammaren. Man, this thing's been stabbing a loose nail like this. Good guy Lucas. Mm. That's better. Han var sönder skit. Vänta, jag såg någonting här, ja. Mm. Vad ska jag göra då? Cancel vadå? Det ser inte alls suspicious ut. Men det står ju ingen kontroll eller någonting. Ja. Vi måste göra någonting först då, antar jag. Jag kanske måste göra någonting här. Titta på det. Better keep my fingers away. En schackfjäs. Kolla här nu. Ställ dig där borta. Ser du? Move it. Looks like there's something behind that bin. Bra, jag har gått igenom metallet. This could be useful. Du måste ju skruva upp den där. Så. Kom. Vart är du då? Ska jag gå igenom metalldetektorn? Just make my way back. There we go. That should shut off the metal detector. Så kom, ska jag in igen? Eller något? That's gonna be a problem. Här är metalldetektorn. Eller här är visitering för fan. Ja. Är det visitering? You know the drill. Okej, men du är iväg nu va? Vart gick du? Jag gick bak. Eller jag gick vidare, förbi vakten. Du kan ju gå förbi vakten nu. Det är inga problem. Men här borde vi. Ja, det är ett litet fönster här. Du kan försöka hitta det här fönstret. Vänta, gå igenom. Där och så där, förstår du, bakom höger. Där, ger den till mig. Går jag igenom. Mm. Hej. All right. Jag kollar inte ens mellan benen. Hallå. Nu ska du säga till honom. Okej, det är en vakt här. Whoa, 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 hey.
Is there a problem here? No. Oh, really? Then what's that look on your face? Nothing. Just don't feel so good. So, what's wrong with you? Snyggt, Anna. Oh, det är någon här vid min cell, tror jag. Go back to my cell. Now. Are you hiding something? No. Hey, I think you are. Turn around. Stop busting my balls. Come man. On, turn around. Move on then. Go. Jag vet inte vilken cell han där står vid, ifall det är min eller din. Jag har för mig att jag var den första, va? Men på vilka håll man kommer ifrån? Det är här, ja. Din är den första, ja. Går du först, som inte har något. Ja. Vad står du här för? Det är jävligt jobbigt. Det är Warden, eller hur? Ja. Inside. Okej, det var inte farligare än så. Shake down! Up against the bars, inmate! Did you hear me? I said up against the bars! Nej då. Jag? Du? Jag. Vänta. Ska nog gå tillbaka, Lucas. No, can't hide it here. There must be a better place to hide it. Bakom toalett. Det är spännande. Mm. Hur kommer det? Ja. Come on. En bra story. Mm. Arms up. Det är lite snabbare Prison Break typ. Ja, exakt. Stand over there. Mm. Hey baby, you good? Ooh. Ooh, snygg tjej. God, I missed you. I miss you too. Linda, I got a plan to get out of here. Good. What can I do? Don't worry. I got someone helping me in here. Who's that? His name is Vincent. Seems legit. Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. This guy wants to take him down as much as I do. Mm-hmm. What? Why? I don't know yet. But I'll find out. Okay. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Hmm. Shit. I miss him, Linda. No. Hmm. Has he found out? No, no, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Nice. Good, good. Any trouble from Harvey? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Fucking Harvey. Yeah. I got us a new place. We should be safe for now. That son of a bitch. Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay. Hey, let down, Harvey. Why are you still waiting? Mm. Nobody's coming for you. Aww. I'll wait some more. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call? Or you want to go back to your cell? I'd like to make a phone call, sir. Let's go. Hon är gravid också. Mm. Yeah? Carol, why aren't you here? Because I'm at home, expecting our baby. Please, we've talked about this. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Hello?
Lugn. You hear about the weather? There's a storm coming. I did. I must buy him. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. Du köpte MMM. Mm-hmm. Du har på att rösta. Jag tycker vi kör en timme till. Mm. Vi kör till 6:30. Ja. Jag måste fråga också, är det i chatten cinematic ljudet och sånt där, är det bra balanserat med våra röster? Man hörde det på hans accent. She's gonna sing, trust me. I sure hope so. Vad fan, varför håller du på att försöka döda mig med den där? Jag är så duktig och... Alltså, du skulle ju lätt kunna arbeta på ett fängelse. Ja. Har du inte funderat på att byta karriär? Ja, men kanske. Hoppa upp då. Vart då? Här. Det är därför jag ställde den där. Vad good guy jag då. Mm. Det löste jag fort. Så jag har jävligt ont i knäna så här mycket krypande som vi gör. Okej. Did you get your car fixed? Jävlar, spelar en kort då. Hey, Hey Leo, get over here. Leo. Oh shit. Damn, we gotta bust this door open. Okay, on three. One, two. Wait, wait, wait. Let's time it with the thunder. Okay, sure. It's working. Just a couple of more like that. Read 'em and weep. Ah, you cheated. There's a time on the blixt. Dale. So yeah. Hey Vincent, yeah. See that tower? Yeah. That's where we're heading. All right. Hey, watch out. Shit. Oj, oj, det är en vakt också. Mhm. Ser inte ett piss. Det är en vakt där, ända uppe. Vad ska vi upp då? Ska vi uppåt då? Vi kan inte gå dit. Vi måste ju hit. Ja, vi måste ju... Vad kommer vi ut genom den här dörren?
patrullerar här uppe. Ser... Han kommer hitåt, va? Nej, jag ser honom inte. Jag ser inte, ser du? Ja, jag ser på dig. Ja, men ser du honom? Alltså, det är så mörkt. Han kommer hitåt nu. Nej, ja, nu ser jag honom. Oh yeah. Åh, det är samma person helt plötsligt. Du måste ner. Ner! Vad fan? Hey Leo. Get down here, boy. Du är nästan bäst kanske. Jag vill gå tillbaka och ha utkik typ. Ja, där står ju han nu. Jag hoppar upp här. Du måste ju ha lite utkik. Har du någon koll på vad vakten kan vara? Han är åt höger där. Höger, okej. Okay. Allt bra med mig i chatten. Okej, okay, så när han går runt där. Vänta, vart? Nu ser jag honom, ja. Så kan vi smyga framåt. Han kommer gå. Ja, men precis. Vänta. Låt mig. Så göm där framför. Oj. Är du säker på att inte han vänder sida då? Han går rakt fram här och inte han... Ah. Mm. Take down. Okej. Okay. Gå bakom ja, då. Jag gör det. Vad fan måste man göra det för? Nu typ. Ja, jag försöker. Okej, okay, han är nere. Var ska vi då? Vi skulle upp till det tornet, sa de. Det här tornet som är här? Mm. Ja, men... Ska jag kolla? Jag måste gå dit då, nej. Jo. Testa. Så får vi då hjälpas åt, typ, för att... Ja, jag antar det. Ja, jag kommer köpa Far Cry 5. Inte just nu, vi har lite andra spel som jag ska spela igenom först. Men Far Cry 5 har jag sett fram emot länge. Okej. Okay. Vi kommer inte upp här. Nej, det är det jag säger. Men han är ju nere i alla fall. Mm. Vi kanske behöver ta ner han som står här nere också. Mm. Kan vi komma den där ner? Vakten. Vänta, här är någon lucka, eller? Mm. Nej. Ja, nu är vi ju här, ja. Ska vi se. Här är ju ljus dock. Det är lite småläskigt. Då är det här vi var förut. Ja, det är det precis. Break. Ah. I hope nobody heard that. How did you get quick? Let's see. Yeah, I was just looking for a book. Ah, the Pacific Ocean. What I wouldn't give to be there right now. Shit. Careful. You see that Carson show last night? Nah. Any good? Great. Come from Wilson. Oh, who were the guests? I can't remember. I must be getting old. Well, first, I don't know. Drinking.
Vakten åkte ner till den här våningen nu, så du vet. Hissen var ju på den här våningen. Där är ju vakten. Mm. Okej. Okay. Vad ska vi ens göra? Escape? So what the hell are we talking about? Carson! Right. Shit? I already told you. No. Well, you should have. Can't see shit. What the hell are you talking about? You're all mixed up. Här är infirmary, ja. Sjukvårdsflygen, hur översätter man? Mm. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Nej, det är kanske, här är ju ett fönster faktiskt. Ja. Så. There's the tower. Watch out for the light. Vi ska till det där. Mm. Okej, okay. Oh. Lite faktiskt, Anton. Det är ju sett. Jag vill se. Shit. I need to get out of the searchlight. Men vad fan? Va? Du släppte nog. Nej, jag tryckte inte fiken. Nej, men den släppte nog för man gick därifrån. Ja, kanske. There's the tower. Watch out for the light. Det var ganska kort check på. Get to the tower. Okej, okay, hur tar vi oss dit då? Shit. I need to get out of the searchlight. Ska vi ner hit? Ja, det ska vi väl naturligtvis ha. Mm. Så, nu kan du gå. Gå, gå, gå. Mm, jag försöker. Mm. Fortare, fortare. Okej, akta, akta, akta. Den har lite svårt att släppa från det här modet. Det är inte jättebra mechanics, nej. Akta. Fuck. Vad snabbt han svängde nu då? Gjorde han inte det förra gången heller? Nej. There's the tower. Watch out for the light. Hmm. Jag gömmer mig här. Mm, nu kommer. Ja, fort. Du får gå före. Men han är jättelångsam nu. Vi får tänka på att vi ska till vänster också. Mm. Du får gå ett steg före mig hela tiden, så bara gå ett lite gamla. Släpp då. Ser du så mycket snabbare han var? Ska du gå nu? Kommer till mig här nu, just det. Kommer till dig nu, han går ju i en cirkel. Mm. Jag vet inte riktigt vart jag ska här nu. Jag ska ju bara framåt. Okej, det går en cirkel över så, ja. Precis. Searchlight. Okej, okay, nu kommer han till dig. Mm. Jättesvårt för mig att röra mig till höger. Hur fan ska jag ta mig dit? Nu har han blivit håll på cirkeln. Shit, I need to get out of the searchlight. Är det lugnt att ställa sig på den här sidan, eller? Aha. Jag gick nu, typ. Mm. Så. Jag springer. Jag är framme. Okej, okay. Ah, jag kommer. Jag kan ju gå nu, va? Mm, spring bort. Intens! Mm. Tog dem? Bra. Snyggt. Ja, jag har spelat om Anton. Älskar han shorten.
We can use that wire. Mm. We just need something to slide down with. Pistol. Lakan kommer inte funka den här gången. Galgen. Lite små risker kanske. Men... Oh shit. If I could do that too. Nu den... Aj, aj, aj. Och larmet går. Mm. Jag tappar. Så i det helvete. Får du tappa, Adam? Jag tappar så i det helvete. Larmet går alltså, shit. Kom igen. Vad gör vi nu? Springa. Är det kulspruta jag hör? Oh my god. I did not expect that. No. The fuckers are shooting to kill. Whoa! New Fortnite. Spring honom! Jag springer. Du och jag IRL hade ju typ vart kött han nu, han bara lagt upp. Nej, it's not worth it, man! Klarar vi oss? Du skulle ha släppt honom, skrev Fat Oreo. Hey, I've been meaning to ask you something. Det här är då det som har hänt efter. Det vi spelar i Flashback. Back in the prison, when we climbed that shaft. You know the back-to-back thing? Yeah. What about it? Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you're joking. No. I'm just glad it worked. Oh my god. I can't fucking believe you talked me into it. Me neither. Here. Come on, there. All right. Shit. The chopper? Yeah. Seems like we really pissed them off. Hold on. They're using everything they've got. We have to be careful. I'm not going back in. Dör en jävla björnfälla nu eller någonting. You completed the game. Come on. I'm helping you, man. Oh shit. Cops everywhere. We gotta watch out. Yeah. I found some kind of police. Oh, damn. Varför kan inte bara vi få ett jävla vapen? Jag tänker ju det här gräset här är nog ganska smart att gå i. Mm. We should be able to hide in these bushes. These cops are dumber than a bag of wet potatoes. Vänta, vänta. Men är du är här? Ja. Jag är inne till höger. Du får lov att följa efter mig. Var försiktig här. Jag tror inte du kan springa eller höra. Akta. Hmm. Och så kommer en polis till där. Mm. Jag måste vänta. Jag kan inte heller röra mig. Ofta att det blir upptäckt där. Oh shit, vänta nu. Vart fan är du? Jag är precis bredvid. Nu kräpper jag över i busken.
Jag tror vi kan gå en buske till. Okej, nu still för fan. What? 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 Hände precis. Jag ser. Där ser vi någon polis. Någon bakom oss. En till vänster och en till höger. Du går alltså, okej. Okay. Ah, jag kan inte gå nu. Han vände sig precis som mig. Mm. Vi behöver ta ut dem där båda två. So yep. Three guys? Tror jag. No, two. How do they escape? What do I look like? A newscaster? Just keep looking. Well, thanks for the help, dude. Okej, okay, jag kommer att gå nu. Mm. Okej. Okay. Okej, okay, jag tar den vänstra. Mm. Johnson over there. Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men. I've requested backup from the sheriff. All right, I'll send Johnson. Mm. Känns så. Tror du kan plocka honom? Ska jag kika? Men du hoppar upp där. Går det? Nej. Skit i det då. Jag stannar kvar i den bortre busken. Jo, man kan hoppa upp här. Nu kan du hoppa upp. Mm. Kanske är lite mer vettbillig. Ska jag ta honom? Gör du. Det är lätt att döda folk till. Ja. Where we need to cross. Yeah, seems like the only way. Hmm. Jag får inte glömma att lägga subs på oss båda. Vi kommer att spela en halvtimme till ungefär och sen så kommer vi köra avslutningen under början av nästa vecka. Ja. Yep. Okej, okay, jag har kört på vänster sidan där. Stanna där. Stay put. Vänta, jag tror du behöver hjälpa mig upp. Nej. Nej, jag klarar mig. Mm. Okej, okay. På tre då. Ett, två, tre. Helt död. Jävlar asså. Assassins! Många har vi mördat här på vägen ut. Det är en del alltså. There's the bridge. No turning back now. Of course not. När får man börja panga då? Hey. No. Let's go that way. We should be able to sneak under the bridge. What? No. It's way too high. Too risky. I say we take that guy out. Take his car. Cross the bridge. Aye. What are you crazy? Don't like heights. Det var lite risky kan man ju tycka. Jag tycker bridge alltså.
Vad hade vi gjort om vi inte kom överens? Ja. Varsin grej. Varför ska vi köra över den? Det verkar ju helt idiotiskt alltså. Ja. Ibland blir inte min gubbe speciellt smart. Hej Leo! Don't look down, Leo. I'm not really a fan of heights. Don't look down, then. Okay, I'm not gonna look down. Oh shit, I'm looking down. Shit, quiet. Oh, helicopter. A chopper. Let's get into cover. Lantärsle. Oh, jävlar, jag måste täppa. Are you okay? Kan jag inte hoppa ner och simma? I have find another way over there now. What if we use these bars to climb over? Okej. Vad ska jag komma över då? Nej, du får inte komma över. Jag sitter här i jägarbilen. Eller något. Skitnödiga anor. Men om jag öppnar dörren här så kan du säkert hoppa. Skulle vi gjort det där, Gerald? Nej, aldrig livet. Ja, men det är lugnt, jag sträcker ut handen honom. Alltså jag fattar att det är inte så att man kan fånga handen liksom. Alltså du tappar ju greppet liksom. Oh shit. Oh shit. Steady. Go slow. I can do this. What is it? Come over here. See that ridge over there? Vänta, du är seriös? Yeah. You think they could have come that way and swam over the other side? Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong. Really? Trust me, I've been hiking up here for years. Really? Hey Leo, what are you doing with that pole, man? Titanic moment. So lonely. This is the way out. We should be able to break this lock. Damn, it's locked. No shit. Let's see what you see around here. What it was used to break the lock. En yxa. Ja, look. Nu snackar vi. För det som har missat här, vi har alltså flytt från fängelset och vi försöker undvika polisen. Så vi är utanför fängelset just nu. Okej, okay, det är en vakt här uppe. In i busken. Vad är det här nere då? Okej, we gotta take him out. Yes, det gör jag. Oj, vad lätt de dör. Det är helt otroligt. Down on your knees! Oh, shit.
Officer down. Leo needs my help. Suspect need to find a way over requesting there. Backup. Moving in to secure him. Get over here now. Yeah, nu ska jag göra. Jag springer av dem. Take it easy now, tough guy. You're gonna pay for this. Nej. Jag får knappt bara strypa dem. Get after them. Get them. Oh. Get after them. Go go go. Pistolen. Nu ska vi springa. Oj i helvete. Nej, de spittar oss. Nej. Fucking dogs. No, no. We can outrun dogs, man. You keep running. Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure. God damn it, they're catching up on us. Oh shit. I think I see a cliff up ahead. Hurry up. I hate dogs. Nej! Vilket tappande du spelar. Oh, duck kick då. Jobbet! Ytterligare Titanic moment. Jag blir fan bra på att hålla varandra. Ja. Oh. Herregud. Shit. Damn it. Almost had it. Jesus Christ. What's that? Nu blir det mer drama. Jag gillar backstoryn ändå. Alltså. Mm. Är det arabiska? Mm. اني اتفق معك واه شيء خطر hey just tell him this is the deal you either take it or no got it يا اخي هذا ما يقبل ينزل السعر انت لو تشتري لو لا شيء غير معقول احنا förstår inte kan vi få översättning i chatten kanske he says no it's too much risk the price must come down that's not gonna happen but listen Harvey's not gonna happen Harvey I need to talk to ooh wait got it Harvey alltså you need to hear this fucking douchebag. Mm. Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah. D-bag Harvey. What's up? Leo busted out of prison. Tjena, Kurt. I just got the call. Isn't he supposed to be dead? Our guy fucked up, got himself killed by the guards. Good for nothing, piece of shit. I'm sorry, boss. Look, Sean, you need to find him, okay? Yeah, but I'm not sure the men we have right now are... Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen. Yes, boss. So you decided? Yes. Price down or no deal. Okay. No deal. Oi? D-bag! Douche. Han verkade lite salt. Salt? Kan vi få ett salt i Anders i chatten? Mm. Vi spelar 20 minuter till ungefär. Oh. Sen så tar vi en timmes, en halv middagsbreak, lite breaks i allmänhet. Och sen så kommer jag streama Fortnite ikväll. Jo. Ska vi handla? Tyvärr det är sök. Jag har tillräckligt med mats. Damn. I'm hungry. Me too. Me too. I even miss that shitty food we got back in the joint. I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it. Yep. Me too. Anyway, let's head on. We should find something on the way. Man, I'd die for a burger. Well, I'll let you know if I find a burger joint. Yeah, you do that. Vad är det du kom fram för mig helt plötsligt? Vilka sådana bara små tapp hela tiden. Mm, ja. Det, alltså, du skulle ju lika gärna kunna se det som en film. Mm. Alltså, det är inte skill involverat liksom. Hey Leo, help me out. Hey Leo.
You got it? Yeah, I got it. Wait, wait, wait. Leo, there's a camp down there. Yeah, but it looks empty. Yeah, you're probably right. Let's check it out. Maybe there's something to eat there. All right. Maybe it's a trap. Fint landskap, man måste ändå ge dem. Mm. You ever go camping, Vincent? A few times. Som fisk. Wee! Nah. Wee! Light fire, catch one fish each. Kan du ta en fisk nu, Adam? Jag försöker. You got that right. Du måste ju... Va? Den försvann ju! Wild animals, bugs, no civilization, no toilet paper, fresh air, no one bugging you. Splash! Vänta, jag tror att man ska splasha så att vi fångar in dem, så att vi slår dem mot varandra, förstår du? Ja. Som du står där, om du står där, så splashar jag. Så. Nej, splasha inte! Du skrämmer iväg dem. Jag ska splasha dem mot dig. Okej. Okay. Så stå still. Så går jag här. Men, du ska stå i vattnet. Ja, då står vi med. Där, nu måste vi kunna fånga. Hur fångar du den då? Jag kan bara splasha. Jag tänker att vi splashar upp dem på den här mitten. Grejen eller något. Kan man verkligen göra så? Gör så här, jag lightar fire. Craft spear, okej, okay, det säger ju inte. I'm gonna need some more wood for the fire. I'm gonna need some more wood for the fire. I'm gonna need some more wood for the fire. Vi kör nog på tisdag, Anders, i så fall. Jag är lite upptagen imorgon. Vi behöver mer eld. Just a little more. I'm gonna need some more wood for the fire. Menar trä. Mm. Gud, vilka jävla badasses vi är nu. Alltså gud, jag skulle ha en sån här IRL då med dig, Adam. I should be able to find some wood over there. Vi kan splasha fish. Vi kan göra spjut. Kanske till och med en pilbåge. Kasta spjut. Alltså, så romantisch. Ja. Oh. Kan vi tända den nu? Ja. Sådär. Jag ska bara hämta mitt spear. Jag ska ha båda. Ja, Anders tycker att jag har den coola karaktären. Jag håller med. Nu ska vi hugga. Hugga spjut. Han splashar fisk på er. Fan, tog fiskjäken väg nu då? Om du får gå från det här hållet så går jag från det här. Ja. I'm a natural, baby! Nej! Försök gå över där. Så. Kom! Det kommer ju några där bredvid dig. Nu åkte de i vägen! Jag ser ju inte. De är ju massa där framför dig. Jag ser dem ju, men... Där. Lägg ner den nu. Vänta. Tryck från det där hållet bara. Ja, det tycker jag. Nu borde du kunna ta en. Ja, men skräm hit. Där. Så. Not bad. Sit down by fire. Herregud, vad han går långsamt. Mm. Alltså, så romantiskt. Här har vi våra romantiska middag som vi alltid har pratat om. Mm.
Ja, das ist gut. Das ist gut, ja. That tasted like shit, man. Well, you know, it is what it is. Yeah? And my fucking feet hurt. What about yours? I'm good. So you're a tough guy, huh? Well, it's not like we have much of a choice here. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know. Yeah, sure you are. What about family? You got any? Yeah. A wife. I hope. You? Me too. And a kid. Alex. Fucking missing, man. Yeah, I hear you. That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Together. Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay? All right. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Let me guess. Money laundering. Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky. So I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. Okay, so that's trevligt. But the son of a bitch pinned it all on me. Hey, Tobias, det är Lucas som är den andra som pratar. Murder of my own brother. Wow. That's fucking rough, man. Oh my god. Yeah. Sorry. So, what's your story with Harvey? You fucked me over, that's for sure. I mean, we were gonna... Wait, you hear that? Oh, shit. We're closing in. We gotta move. Ah, my fucking feet. Just suck it up. We're a little crank, homie. Jag tycker nästan att det blir ganska bra tidpunkt att avsluta det här faktiskt. Ja, lite så va? Mm. Vi har ändå streamat i 2 timmar nu. Mm, 2 timmars stream har vi haft. Som sagt, ni får inte... vad heter det? Glömma att subba på oss båda. På mig då, Lukas och sen Adam. Och den, på min stream så finns Adams kanal i beskrivningen. Min med. Mm. Eller på min med finns Lukas. Ja, så att vi syns om 2 timmar för lite Fortnite. Ha det så bra allihop. Ha det gott.